för om du får följa med. Ja, inte jättelätt att hitta till Target Rent där jag ska hämta min bil som jag ska hyra i helgen. Jag måste ta mig ut på något jävla vis. Här någonstans ska jag gå ut. Det löser sig. Rent-a-car. Yeah, rent a car, yeah. Ok. Fai un pochino speak Italy. No. Ok. Abbiamo un costo di 25 cash. Yeah, all right. Cash, Yep. ok. Äntligen! Det tog en stund detta. Att hitta rätt. Jag är på en liten italiensk gata här. Jag vet inte ens om jag får köra här, men jag gör det ändå. Så här ser det ut. Kör en bil som jag aldrig har hört talas om. Märket alltså. DR står det. Ja. Det är vad det är. Men jag lyckades ju till sist. Fick ta en taxi ut. Jag tänkte gå, men det tog en timme att gå till där uthyrescentralen var, så att säga. Så nu ska jag köra efter kusten här. Upp. In i inlandet. Och kika. Jag ska inte vara i Rom ikväll, utan jag ska ut på landsbygden. Ut på landsbygden ska ni få se på en liten by. Jag tror jag såg den när jag flög, eller när vi kom in för att landa. Det var lite fränt faktiskt. Men... ja, först ska vi ta oss dit. Jag ska hitta någonstans att äta. Klockan är 2 nu. Jag åkte ju fan jättetidigt i morse. Nu måste jag fokusera på trafiken också. Jag återkommer. Hakuna Matata bar. Stanna för att lugna ner mig lite grann, för att trafiken här är galen. Så jag går och pissa här bara. Jag återkommer, jag behöver inte följa med in dit. Jag lever om La Dolce Vita. Men är det spanskt, La Dolce Vita kanske? Jo, det var väl Ricky Martin som sa det. Kika på stranden var målet just nu. Och pissa. Svart sand, vulkansand visar jag på. Det här duger väl ändå. Inte havsbadet, men... ja, jag undrar vad de gör, om de bygger något nytt komplex eller någonting. Det är lite rough. Det är lite rough neighborhood, kan man väl lugnt påstå. Ja, nu det här så klockan är 2:30 den 17 januari. Så det är ju inte direkt högsäsong här ute på kusten på något vis. Men man kan ju gå en liten vända kanske. Jag tar mig tillbaka till Hakuna Matata sen. Det ligger bajs. Usch. Form av bungalows här också. Det här är säkert super nice på sommaren. Folk har elda här och så. Ja, det här är ju bättre än januari i Stockholm i alla fall. Snäppet bättre än januari i Piteå. Just nu så hör jag att det är jättedåligt väder. Där ska vi gå lite hinderbana. Jag vet inte om jag får gå här, men det är fan stängt alltihop, så att jag kan inte säga att det är något problem. Då får de komma och skrika på mig på italiano. Piccini. En liten pool. Jag orkar inte gå på sanden och mer. Jag har varit lat. Vad fan är det här för place? Kolla. Ja, något servicecenter eller liknande, jag vet inte. En pizzeria. Det är en beachbar. Tribidado kanske, eller Tibidado. Men bara en sån sak. Det låter jävligt tråkigt, men bara en sån sak som att höra fågelkvitter igen. Det är rätt nice. Små fåglar. Ja, min bil står kvar, vad bra. Vi ska få se bilen sen. Jag har ingen aning vad det är för märke på bilen. Men det är lite planlöst just nu. Jag ska bara köra till inlandet egentligen.
ska ta mig dit. Jag tror fan det kommer ta länge att ta mig dit alltså. De förlänger piren, ser jag nu. Där borta. Det var det de dumpar stenen för. Där ute. Bara dumpar och drar vidare. Dump and chase. Nej, jag drar vidare. Jag ska köra här efter kusten en bit och sen ska jag svänga vänster upp mot bergen. Resan går vidare, den har just bara börjat. Den här 3 dagars resan. En fredag i januari. Folk tittar på mig för att jag pratar svenska här ute. De fattar ingenting. Vad fan gör den här turisten här? Ja. Let's go! Hopp, hur tar vi oss ut härifrån då? Det var inte så jävla enkelt bara. Till en grön till mig då kör jag. Jävla Beine DR:en. Aldrig sett det här bilmärket för. Superkonstigt. Varmt är det då. AC kan vi ha igång. Tackar. Ja, planlöst kör vi. Men framåt åker vi. Det luktar jättedåligt i den här bilen. Fläkten kom igång. Den fastnar något. Här nere är det en måsparty. En vindseglare. Vindsurfare. En radio. Vart fan är man volymen i den jävla bilen? Kolla! Va? Men fan modiga de som kör större bilar här. Jag har det är en liten SUV det här. De köper en ny jävla Merca här i det här landet. Cred ska ni ha. En italiensk influencer med en jättegammal bil, såg jag. Hoppas det. Bilen var fin. Det hade ju varit jätteintressant att se det här området på sommaren när det är lite liv i byn. Jag uttrycker mig så. För nu är det dött. Mycket parkerade bilar. Jag antar att folk sitter på stranden och chillar liksom. Men ja. Det är riktigt dött här. Naturligtvis, det är januari. Än en gång, det är januari. Jag tror det är väldigt få som ligger och tränar just nu. Lapar sol liksom. Det är vackert där ute. Och den här delen av Italien, lite söder om Rom, ner mot kusten såklart. Men det här ligger då ungefär 1,5 timme från min destination då, som är en by som heter Trivigliano. Måste jag vända här nu? Ja, det var som fan. Spännande. Kanske inte allt. De andra bilarna kör ju åt andra hållet. Jag kör ju upp där i för sig. Jag följer dem, får vi se vart vi kör. Ja, Trivigliano. Det är ju då en by. Typ en timme från Rom. Där det finns ett objekt som jag ska titta på. En lägenhet som man säger i Norge. 100 kvadrat. Stort. 100 kvadrat. 2 eller 3 våningar. Lite osäker. Renoveringsbehov. 19 000 euro begär de då. Så jag ska träffa en mäklare imorgon. Där uppe i Trivigliano. Det är en liten pittoresk by. Med ett kommunhus, bibliotek och en kyrka. Det är typ det. Sen finns det något mindre café och någon 4, 5, 6 restauranger kanske i området. Så det ska bli jätteintressant att se hur det här ser ut. Jag har ju bara sett bilder på det. Det är inget sånt här 1 euro upplägg här, men det måste renoveras, vad jag sett på bilderna. Och det är det jag letar lite grann efter. För att tittar man på Hemnet, italienska Hemnet, du kan hitta allt från 70 000 upp till 1 miljon. Och det kan vara exakt samma skick på alla de objekten. Det är bara läget som spelar roll. Oj, där på backen. Sorry. Bara läget, vart det är som sätter priset. Det spelar ingen roll hur jävla ruttet det här kan kosta 1 miljon ändå. Men det jag lite grann föll för det här objektet, det är att det ligger i en
det är som en liten bergsknapp. Och då har de byggt en by i söderläge där. Och det här objektet har en terrass ut mot dalen då. Man ser en sjö som jag är lite osäker på vattenkvaliteten på, men för det verkar inte vara en badsjö direkt. Man ser ut över den sjön från terrassen uppe på översta våningen. Från vissa av fönstren också i lägenheten. Så det ska bli jävligt spännande att se. Vi är lite kär i den där byn när jag sett på kommunhusets pin på Google. Där har de lagt upp massa bilder. Och man ser en massa fjäll i bakgrunden. För det är inte jättelångt ifrån till skidbackar och sådana saker också. Så man har skidåkning. Man har jättefina vandringsstråk. Man har en timme till stranden, en timme till Rom med bil då. Och så har man kanske 20 minuter till en golfbana. Som såg helt okej ut då jag tittade på Maps. Jävlar vad fräsiga dunes det var nere. Kuperat med sanddyner. Det blir spännande att se den här delen av Italien. Med the real Italian. The real. Det blir som en Top Gear-avsnitt där. Ja jävlar. Vi kan ju få en recension på bilen sen. Det här jävla märket som jag kör. DR. Den rake. Droskan. Det får bilen heta. En katt. Har du en katt i buren? Kul för katten var på stranden. Jag hoppas att inte ska mörda han här i buskarna. Jävlar vilken fartraket. Rätt. Och folk fryser då in i märgen här. För de har dunjackor. Jag går omkring i t-shirt och jeans. Torviancia. Jag hann inte säga vad det stod. Torviancina. Oj, här var det lite rough. Första reaktionen, my first reaction här är rough. Jag undrar hur bra, just det, det har inte jag tänkt på. Jag undrar hur bra om man går in på en restaurang här, hur bra de är på att prata engelska. För jag kan ju typ inte ett ord italienska. Ja, ciao, buongiorno. Ja, fy fan vad fint med vatten. Och jävlar vad du körde. Satan. Inte i ordning. Jävla mata ut Västman. Och den här jävla trafikfarorna här. Kanske jag har byggt om trottoaren. Det är det de har gjort. Ser hyfsat fräsch ut den. Ja. Men rusta upp. Då har vi gifta med en jävla ritning eller kanske var ett porträtt av någon. Nu har vi arbetaren. Och järn. Ja, han fixar upp trottoaren. Här är arbetet i full show. Inte en varselreflex så långt ögat kan nå. Utan här jobbar vi. Vi får se om du kör ut Toto, Ben, Mille, Grazie. Det är nytt. Kommun kanske ska köpa en röjsåg här också. Köra lite grann. Ta bort lite ris, lite gräs. Trottoarkanterna och liknande. Ska vi ta en vänster här kanske? Fan vi gör det. Vi kör upp mot bergen. Nu ser jag någon berg där borta. Följer vi den person 107. Ska vi se var hojnet tar vägen. Hojnet går och gestikulerar. Pass på. Tutto. Person 107. Vart är du på väg? Vart är du på väg? Du kör sakta för att vara italienare. Det ska vara fint. Ja, nu matar vi inlandet här. Ja, nu kör vi mot Albano. Välkommen in Mersan. Jävlar så dåliga vägar. Ja, vi fortsätter. Vart är vi på väg? Ja, det vet ingen. Gonado! Dit ska vi gå in. Nu jävlar, nu kör vi in här. Gonad här är ju ett matvarubutik som jag har förstått det. Det är perfekt parkering till mig. Nej, det var faktiskt inte alls till mig. Det var till handikappade. Det är dumt att ta deras platser. Eller? Nej, vad fan, de är ju gula. Jag tar dem här.
Första tanken var att köpa vin. Jag tänkte, ska jag dricka en tava vin ikväll själv? Jag inte ens vet var fan jag ska bo. Jag tror vi får lösa det kanske. Vi kanske tar det i Rom imorgon kväll. Jag tror det blir rätt. Min mage säger kakor, men kanske borde hitta någon jävla käk istället. Och riktigt. Och äta. Jag känner att jag är lite fel del av landet just nu. Fel del av säsongen för att hitta någonting. Och med det menar jag att jag kanske måste ta mig in till en lite större samhälle för att hitta någon bra restaurang. Jag ska lösa det sen. Nu snackar vi. Vad kan det vara det där? 5 liter snackar vi. Ja, köper man semester hem här då blir det ju 5 liters vin hemma. Det är ju självklart. Ja, kolla den här. Den här som kostar typ 200 spänn hemma, eller typ likadan. Den ska vi prova här. Den jag köpte i Turkiet, den här TikTok-chokladen, den kostade ju 200 spänn. Här kostar den 2 euro. Som en vanlig chokladkaka hemma. Chips. Så om vi hittar någonting annat än paprika. Då är vi där igen. Som i Riga. Pomodoro, tomat, salt, paprika, Pringles, classic, rustika, barbecue, rosmarin. Ja, vi provar rosmarin. Jajamän, det får bli det. Det är från nytt. Flaxa vingarna. Helt klart en intressant handling det där. Och som sagt, min misstanke att de inte kunde något engelska här ute, det är sanning. Men jag är inte förvånad och jag är inte så upprörd heller för den delen. Jag har suttit och snackat utan att kameran är igång. Kan ni veta. Det här mackan köpte jag var jättegod i chark. En charkmacka. Någon form av kyckling. Tunt bröd. Inoljat. Lite salt, sallad, dressing. Ja. Jättegod. Mums. Men klockan är 3:30. Och jag måste vara till Vigligiano klockan 6. Och nu får jag fan ta och ställa in. Hur fan ska jag då? 2 timmar härifrån. Ja, då måste jag börja åka. Det var en italiensk gubbe som hittade snett på mig nyss. Han önskar att de hade en DR-droskan. Mot inlandet. Italienska inlandet. Kör vi. Den där bussen ska man haft bygga en vanlife av den där. Jävlar i mig. Asfaltsgänget. Så är helg. Inget som skoft i Italien, men ett som säkert. Italiensk landsbygd i sin prakt. Fantastiskt kul. Och så är det. Kommune di Aprilia, Colle Manzo. Fint där Italien. Dra en gräns. Vi ser bort från skräpet som ligger i dikeskanten. Att det är januari. Asfaltsgänget kan väl lägga på ett kord där nere. Kan man inte för fan kompa ut fredagen för fan. Här har de ju skött sig i och för sig. Så sitter jag och skriker på dem och de har lagt jättefin väg här. De är fan köra rally på. Han kör inte här. Jag ska inte följa efter honom. Ja, skolzon. Jajamän. Hela jävla är det här. Passa oss för de små bambinosarna. Nu faller bilen. Skäl allt jag äger. Italienskt verkar det vara. Jag vill hitta ut till Superstradan SS. En SS-väg. Ja, var det tajt. Vägverket har ju kompat ut
på fredag och inte haft tid att fixa den här vägen. Kan vi då lugnt påstå. Det är inte riktigt som Danmarks vägar på landsbygden. De var väldigt fina om jag minns rätt. Från i somras. Det här är lite mer att bita i. Det var det tajt. Gud förbannat så tajt. Hon bara kör ut. Snyggt. Oj, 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 oj. Han gick inte sakta. Jag undrar om vi plockar lite höjdmeter. Vi ska som över en liten bergsknabb och sen så ska vi som vidare. Eller runt om i alla fall. Eller om Maps Google tar mig rättest över. Jag har ingen aning. Men vi får då se vart den tar mig. Den är Google. Ja, nu då Google. Skarp vänster. Du varnar inte mig. Jag skulle ha hyrt en Fiat 500 Abarth. Jävla mata på. Jävla skita droskan. Fan vad dålig bil. Fan värre än Opel vi hyrde i djungeln. Vi har 1 timme och 20 minuter på oss. Ja, men det blir ju suveränt. Då kommer perfekt i tid i boendet. Jaha, vi följer efter Toyotan Pro-Acen. Här var en skarp. Tur vi inte får den. Så droskan är knappt du tar dig upp. Gud förbannat. Ja, det här var ju spännande. Jag kommer igen. Jävlas Amerikadäcka på Vivar och Avigon eller vad fan det stod. Toyotan. Jag vill trycka över öronen. Nu tar vi höjdmeter här. Fan så mysigt. Ja, lite åt höger. Okej. Han är en skarp höger. Vi tar bara lite åt höger. Stopp. Och kör rakt på. Kommer det någon? Nej, då kör vi som alla italienarna gör och skiter vi i stoppen. Och så tar vi vänster ena. Så skiter i dig och så kör vi. Jajamän, på med varningsblinkersen. Och så står vi där. Han kanske har problem. Jävlar vilken utsikt. Satan i gatan. Här var det jättefint. Har inte tid att stanna tyvärr. Gud förbannat vad fint. Nu fattar jag varför de har byggt en stad där uppe. Jag kan tyvärr inte visa det just nu. Eller kan jag det? Det kan jag. En snabbis. Dra mig bak. Länges Italien. Kolla på det där. Ja, litet pitstop, det hinner vi. Hej Italien. Jag hittade dig. Tror jag. Jävlar. Vad vackert. Jag kan lova det. Jag ska dit tror jag. Eller ska jag över? Jag tror jag ska. Nu vart jag jätteosäker hur fan jag är. Men jag ska någonstans här. Jag tror jag ska över de där bergen tror jag. Och så upp där någonstans. Jo, där fjällen är. Ja, fantastiskt jävla vackert är det här. Den fortsätter. Wow. Säger jag bara. Ett place jag hittade. Kör skola, börjar blinka i tid. Ett som är säkert. Tydligt. Mycket bra skola, Guida. Oj, inbromsning dock. När var den ju? Fiaten, Abarthen, det var den jag pratade om. Sån där stunderna skulle man ju haft. Bränna på i bergsbyarna. Fan vad fint. 20? Vad är för jävla EU-regel? Strada Provinciale 95 kanske.
Det är en ren killgissning att de har byggt sina vägar så. Men SS står nog för Superstrada kanske. Eller något liknande. Eller Strada Supremo eller något liknande. Jag gissar nu. Ja, det är min killgissning, ska vi kolla upp om jag är rätt. Jag svänger här, ja. Tackar. Ja, på vänster här då. Men står de av skoft. Fryser ihjäl pojkarna. Klockan är 4:15. Ni borde vara hemma och öppna vinflarran. Det ska tjänas. Plockar vi höjdmeter igen. Klappkass bilhäng. Klappkass. Vad är det? 70 hästar igen. Typ. China chop. Jävlar vad fint det var här då. Via Fontana del Rose. Den röda fontänen eller? Rosfontänen. Eller Rose från Titanic. Jag tog den här mitt i rondellen. Kan ju bara älska vart man fan och vart man blir ledd av Google ibland. SS. Nu är vi på Supremo Strada. Jag tror inte de kör någon form av kedjelåsprincip här. Här är det bara tränga sig in. Bara sticka ut nosen och köra. Här kan man köpa marmor. Wow, lavorazione marmi. Det måste man komma ihåg om man köper hus här. Allt ska vara jävla marmor. Svinbilligt vad jag har sett. Jättefin port bara mitt i allt. En korsning. Ja. Ska det svänga den här Coopern? Ja. Du bara kör ut. Jajamän. Störst går först. America way. Skevan ska ut. Back ut. Jajamän. Ut in i wayen. De stannar. Den kan. Och så bara backa. Ja, fy fan. Rättet på. Ja, kom igen Forden. Du stannar suckan. Jajamän. Bra. Tackar. BMW. Ta det runt. Snyggt. Droskan går tyst i alla fall. Det ska den ha. Ser ni bergen där som sluttar precis här närmast? Jag tror vi ska runt hela den skiten och rättes på, tror jag. Om jag nu har geolokaliserat mig rätt. Ja, då kör vi ut i rondellen. Så, och så tar vi höger tillsammans med BMW. Ingen blinkar ut, bara jag som Sverige som gör det. Oj. Vars är jag tror. Kom igen nu BMW, close the gap för fan. Vaffancolo. Just det, man får inte göra sådär i Italien för det betyder ju faktiskt någonting här. Oj. Svordomen vet jag att det är en italiensk svordom, men man får inte vifta med fingrarna hur man vill. Det kan ju fan de får ta illa upp här. Jag vet de ju saker och ting. Eller samhällen eller vad jag ska kalla det. Jaha, Fiat bara brände. Jajamän. Det här är alltså en 90-väg, bara så ni vet. Som i Frankrike. Helt galna. Vars fan då? Ja, sväng upp här. Ja. Jajamän, här ska jag svänga upp. Se när jag får svänga då. Varför i helvete ska jag ta mig upp där? Ja. In på bostadsområdet. Google. Den här är verkligen den bästa vägen. Bland hundar och annat. Google för helvete. Ja, jag är inte förvånad. Jag följer mina kompisar där framme. Herregud.
Snart är jag ute på en åkerjävel också. Ja, då var vi möte mitt i skogen här då. Jajamän, tack så mycket för att du stannade. Med tanke på hur bred den där bilen är, en gammal Fiat Panda, då förstår jag varför vägarna är så här smala också. För det där var ju standard bredd på bilar förut. Eller ja, i alla fall på Fiat Pandan. Men bilar var ju väldigt mycket mindre förut. Smalare framförallt. Italienare. Meganen vill fram. De trycker ut nosen och hoppas att någon ska stanna. Det är fascinerande att se hur en sydeuropé kör bil alltså. Fantastiskt. Ja, då kom det en långtradare från andra sidan. Jajamän. De är lite sjuka i huvudet. Det var inte bekvämt. Det där var inte alls bekvämt. Herregud, pulsökning. Man är lätt att vara svensk i Italien. Helvete. Där hör ni vart vi ska. Vi ska upp på kära gamla E45. Vad i helvete, vad fint. E45 går ju för helvete ända upp till Gällivare. Nu känns det snart som hemma igen. Ja, det finns inte en skylt mot E45, men jag litar på dig Google. Jag kör upp här. Napoli, Roma, Napoli. Körde jag fel nu? Knäcka mig i helvetet. F***a. Vad gör jag? Tur att jag var i Europa för och vet ungefär hur det fungerar med de här jävla tullarna. Jag ska inte till Roma. Nej. Och det jag trodde att jag gjort. Pulsökning även där. Jag trodde att jag kört upp så jag var på väg mot Rom. Och det hade varit lite tråkigt för ett helt jävla fel håll. Men nu är vi på A1. A.k.a. E45. Ända upp till fina Gällivare. Går även förbi Vidsel till viss del. Hopp, har vi någon påkörningsramp här eller? Den var inte så lång men det funkar. Mata ut droskan! Trötta droskan. 130 får vi köra här. Wow! Jag vet inte fan om droskan gör 130. Ett litet pitstop och byta kamerabatteri och lägga in den riktiga adressen. Tagit ner från E4, eller på att säga E45. Ska vi fortsätta här alldeles strax. Det jag menar, de kör bara ut den bilen, smackade in i den bilen och nu ligger det en massa bröte här så att hon är inte glad, vilket jag förstår. Men hon backade ju också bara ut. Tråkigt! Tråkig slut på fredagen. Vi påkörd bakifrån. Det måste vara något som tog i bara hennes bakljus. För det var bara bakljuset som for. Hon hade nog jävligt tur, tror jag. Men det talar så tydliga språk att man måste vara lite uppmärksam i den här trafiken.
Man blinka och köra, jajamän, sväng vänster, rätt ut. Snyggt. Och att ta sig hit, plugga A1 som jag låg på E45 och sen efter den här vägen upp, det är ju för fan inga bekymmer. A1 går ju ända från Rom, den går knyter ju samman med större vägar från flygplatsen också, så att det här är ju fan bättre än jag trodde, den här sista biten. Jag trodde det skulle vara med det jag kört på tidigare idag, men det här är ju fan fint. Här har de ju faktiskt inte kompat ut fredag eftermiddag. Asfaltsläggarna. The Asphalts Leggers. Borma fucking Ducaton. Nej för fan, en jävla Merca. Vad händer? Går riktigt dåligt på låga. Fy fan. Det här är alltså fullgas med droskan. På 4 var det där. Den är inte pigg. Man får den utan turbo var ju för fan kvickare. Tunnel, det var från fan. Där ser vi den. Bergsbyn. Jävla område alltså. Jävlar! Ser ni där uppe på kullen? Det är Trivigliano. Det lyser längst upp. Det lyser rött längst upp. Där är huset också. Det är det. En liten uballe. Då var vi framme. Trivigliano är där uppe ungefär. Jag har hittat ett boende i närheten av byn, så att jag ska gå och kika vars det är. För det är någon bed and breakfast liknande eller Airbnb liknande, för jag bokade in det på Booking. Och så kanske det blir att gå upp i byn och kika vad fan som finns där uppe på kvällen. Hur det känns. Är det ett bra ställe att köpa någonting på? Etc. etc. Men det här gick ju över förväntan. Fick se en krock. Höll på att få panik när jag körde upp på E45. Men det gick ju också bra. Supersmå vägar har jag provat att köra på också. Den här lite för stora bilen. Sen ska ni få se droskan också. Detta unikum bland bilar. Det är den. Ja, nog skitsnack här nu då. Nu ska vi gå upp och se om jag hittar mitt boende. Fantastiskt. Uppdatering. Den här klantskallen har nyckeln exakt där på sängen. Och där är dörren och den är stängd. För ja, jag trodde det här var en villa. Men det var det ju inte. Det är ett hotellrum tydligen. Ja, så jävla klantigt. Det är första gången jag har låst ut mig från ett boende. Stor stress åt chips nyss. Ja, en liten update. Jag är på boendet men jag tar mig inte in. Kul va? Kul. Ja, se hur man kan ställa till det för sig själv. Vilket bra ljud det är här inne, det tror jag framför allt att det här är kul. Sås. Låste ut mig själv. Sen åkte jag iväg och köpte en pizza. Jättegod säkert, jag har inte börjat äta den än. Så jag åkte upp, när jag väntade på att de skulle komma med nyckeln så åkte jag upp till byn. Och jävlar vilken by. Jag ska filma i dagsljus imorgon tror jag. Mäklaren jag skulle träffa imorgon gav just återbud. Så att vi ska ses på söndag istället. Och det är fine för mig. Men jag måste bara göra om min lilla plan egentligen. Så ja, nu ska vi äta. Då ska vi se vad de har... Oj jävlar! Ett ägg var det på den här. På en capricciosa. Det var som fan Italien.
Kolla på det här. Wow. Jag trodde det skulle vara en liten bara en rund liten pizza. Det var en liten superis. Ja. Jo, pizza är jättegott. Verkligen superduper gott. Fan vad gott! Vad är problemet? Oj. Har de allt? Jo, öl är också jättegott. Visste ni det? Pizza och öl. Är det ens svårt att leva? Nej. Toppen. En toppendag. Så imorgon. Så jag tror det blir att utforska hur lång tid det tar att köra till Rom. Enligt Google så tar det 1 timme och 15 minuter ungefär. Testa det, så kan man ju strosa runt i Rom då istället imorgon. Det är jättekallt här inne, ska ni veta. Men det är fint boende. Man renoverat och gjort fint. Så att, sen blir det att dö i sängen och klockan är 5:05 nu. Ja, följ med. Vi hörs. Che confusione sarà perché ti amo, è un'emozione che cresce piano piano, stringimi forte e stammi più vicino, se ci sto bene